Nu befinner jag mig i Sörmland, närmare bestämt utanför Nyköping, för att träffa journalisten Sanna Lundell. Förlåt att jag är typ 100 år sen. Ingen fara. Hej. Hej, Sanna. Hej. Var helt omöjligt att hitta. Slå dig ner. Tack. Ja. Men vad visst du har det? Mm. Vad gör du för något när du är här? Nej, jag har semester. Mm. Läser. Löser. Jag gillar att verkligen låta mig slukas i en värld och bara ligga och sträckläsa. Så det är lite svårt att få till då när man har 3 barn. Men när man får tillfälle och de är uppslukade i något projekt, då försöker jag bara läsa. Om du skulle säga, vilken är den bästa boken som du någonsin har läst? Jag kan inte svara på det. Nej. Jag kan inte det. Det är en helt omöjlig fråga. Det är helt omöjligt. Men däremot, en författare som verkligen har liksom fastnat i min själ, det är Kerstin Thorvall. Och hon blev ju väldigt, väldigt utskälld på sin tid. Fick ju stå emot otroligt mycket hård kritik från kanske framförallt män som recenserade henne. Men hon skrev sen på 90-talet en svit som kallas för Signe-trilogin. Mm. Som är någon slags självbiografisk serie. Gud, jag bara ryser när jag håller den här boken faktiskt. För det är så bra. Ja, för det är så jäkla bra. Och det, hon fick ju liksom upprättelse när hon skrev de här 3 böckerna. Den första heter När man skjuter arbetare. Och har du läst den? Nej. Läs den! Nej, jag kommer ta med mig den härifrån. Det är därför jag kommer. Direkt. Den är så jäkla... Kan du berätta lite vad den handlar om då? Ja, den handlar om Kerstin Thorvalls mamma, om hennes föräldrar, hur de träffar varandra. Alltså hon är småskollärarinna och bor i en norrländsk småort typ. Och till denna ort anländer en mycket charmig, lite äldre kille. De blir liksom förälskade och de börjar brevväxla och det är det ena med det tredje. Och han friar till henne. Vad hon inte vet, det är att han är så kallat sinnessjuk. Han är helt enkelt manodepressiv och är förlagd med äktenskapsförbud. För på den tiden så fick man inte gifta sig om man hade blivit diagnostiserad med psykisk sjukdom som var så pass allvarlig, för man trodde att det var ärftligt. Deras bröllopsnatt slutar i en våldtäkt. För han går in i mani liksom inför det här bröllopet och blir manisk och typ våldtar henne. Så börjar deras äktenskap. Hur hittar du dina böcker? Hur går du på tips eller? Ja, mycket tips. Man får höra något, man läser om något. Och mycket så här på känsla. Jag har en helt magisk liten bokaffär som ligger på Söder som är, det är som en liten sån här godisbutik. Mm-hmm. Varenda titel som ligger i skylten där vill man bara ha. Så jag brukar gå dit och så köper jag upp mig på ett gäng böcker. Gud vad fint. Nej, här är vackert. Badar du här? Ja, det gör jag. Är det kallt? Nej, det är en liten göl, så den är jättevarm och skön. Gillar du att simma? Ja, det gör jag. Men det måste vara varmt. 26-27 grader, annars så blir det inget för mig. Kolla, kantareller! Oh, wow! Då har de kommit. Är du en svamptjej? Ja, det är jag verkligen. Det är faktiskt en av få grejer som jag tycker är så här riktigt, riktigt kul. Ja. Men får du inte att man blir så helt galen när det kommer någon annan och börjar plocka på samma ställe? Jo, absolut. Vilken skulle du säga är den bästa hängmatteboken, sån där som man bara kan läsa och läsa och läsa och inte lägga ifrån sig? Jag har ju precis avslutat den här boken, som jag förvisso inte läste i en hängmatta, men i en solstol. Och jag kan varmt rekommendera den. Vägen mot Bålberget, det är Therese Söderlinds andra roman. Och om du ska dra handlingen lite snabbt, vad skulle du säga då? Den utspelar ju sig, det är liksom blixtnedslag hos 4 personer som delar, kan man säga, ett gemensamt öde, liksom en gemensam historia. Från 1600-talet fram till idag. Och hur händelser som utspelade sig på 1600-talet har gett påverkan på de släktingar som finns idag. Mm. Och den handlar ju, som namnet på boken antyder, om häxprocesserna. Mm. Och varför, alltså hon söker en förklaring i den här boken tror jag till varför vissa kvinnor liksom
blev anklagade för att vara trollpackor och häxkonster. Och hon hittade också en väldigt, väldigt spännande förklaring till det. Mm. Jag sträckläste den, kunde inte lägga ifrån mig den. Jättespännande. Ja, men här kan man sitta och läsa ett tag. Det verkar ganska mysigt. Ja, absolut. Här kan man klämma både den där och den här med fördel hela sommaren. Jag hade aldrig träffat Sanna Lundell förut, vilken trevlig tjej hon var. Och en enormt mysig läsplats.